Nästa spelare också får passningen och det är mål! Johan Arkin skickar upp 1-0 i nättaket. Efter ett underbart förarbete av Rashidi. Han lurar bort Sliper. Han lurar bort Durmaz. Och hittar in med tur visserligen. Med passningen in till Arkin som från nära håll dunkar upp den i taket. Och Syrianska leder derbyt mot Assyriska med 1-0.